Från början var det ju som man vaknade. Då var dagen en mardröm. Det här första året var ju en slags fängelse för en eh, och då levde man liksom. Ett, då tyckte man att det var skönt att sova och plötsligt så vaknade man upp till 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 ett fängelse eller till någon slags. Eh, jag kallar det att man levde i någon slags psykologisk respirator alltså, för att klara av dagen. Men idag kommer en del. Vi kan säga att de är hemska. De är, for, de är väldigt positiva och de är hemska samtidigt. Så jag kan drömma om Ulrika. Vi pratar med varandra och vi liksom är i något sammanhang. Och så säger hon plötsligt att jag eh, pappa, nu, jag har fått cancer, jag ska dö. Säger hon. Och då försöker jag kämpa i drömmen att det kan inte vara sant. Och, så, sen så. och det kan vara ännu hemskare saker när hon säger att jag, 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 ska, jag ska bli Alltså såna, liksom. Det vänder från att det är glädjen att möta henne till att hon, jag vet att det ta, tar slut. Mm. Och då är nästan att vakna är ännu skönare. Då är jag liksom inne i någon hemsk äh, mardröm i det hela. Om du tänker, det är tio år som har